Valet av stamåsen, att vi började bygga i stamåsen kommer sig av att vi egentligen först så screenade vi 21 olika lägen och vi lämnade in tillståndsansökan på 7 av dem som såg som bäst ut med minst konflikter. Och sen var stamåsen ett av de projekten som blev tillståndsgivet först och hade goda vindresurser. Så det tillsammans med Mörtkärnberget var de två första projekten som vi drog igång under 2011. Och det samarbete som vi har med SCA i det här projektet är ett av de största industriprojekten som drivs idag i Sverige. Och totalt så investerar ju Statkraft och SCA ungefär 8,5 miljard. Ja, jag tror också kommunerna ser den här etableringen som är så pass stor som den är, att den skapar möjligheter för både utveckling av bygden men också då skapa arbetstillfällen, vilket det har kanske en stor avsaknad i just de här trakterna. När jag först hörde om planeringen av vindparker spontant så tänkte jag jobb. Det här kommer att leda till bra och många arbetstillfällen i de delar i vår kommun som behöver dem som allra bäst. Den teknologin som vi har bestämt oss för på stamåsen är en ny teknologi kan man säga. Det innebär att det är större rotorer, det är högre torn, det är direktverkande generatorer, det vill säga det är ingen växellåda i dem. Och det har skett en teknikutveckling de senaste 3-4 åren som gör att energiutnyttjandet också blir 20-25% högre. Det är väldigt viktigt för oss också att vi har en dialog med närboende och andra intressenter så att de också kommer till tal för de tycker det är viktigt. Och den processen har ju pågått under väldigt lång tid. Och vi tror att vi har fått in ganska mycket bra sunda idéer både från närboende och andra personer. Och de försöker vi ta tillvara på och förvalta. Ja, den första tanken var, jaha, kommer det hit så nära? Och sen bildar man sig ju en uppfattning om, man får ju veta mer och mer hur kommer de att placeras och man får se vissa visualiseringar på nätet och vi tittade lite grann. Jag kan inte se det som att det stör mig någonting, det gör det inte. Jag kan tycka att det är lite vilsamt att se de här verken snurra. Det är ju framtiden och utvecklingen och jag vet inte riktigt om samhället har råd att tacka nej till alternativ el. När stamåsen är klart nu så etapp 1 kommer att producera 200 gigawattimmar och fullt utbyggt om vi fortsätter utbyggnaden här så kommer det att ligga på ungefär 350-380 gigawattimmar tror jag. Och det är en stor produktion.